Där är kontakt. Är den på? Mm. Hennes, om du drar bakåt. Pappa, kan du dra bakåt till mig, pappa? Kan du ha min vante, pappa? Ja. Och så står du och tittar. Titta mot det vita huset där. Rakt fram. Och så har du tummen på den högra spaken. Ja. Och då kom ihåg då, du behöver inte göra häftiga rörelser. Är du redo? Hur ska det här gå? Vi testar. 1, 2 och 3. Det gick inte sönder, vilken tur! Jag kastar den lite snett mot parkeringen. 1, 2 och 3. Det gick inte sönder igen! Tummen på spaken hela tiden. Vilket håll ska du köra? Jag säger åt dig. Då vet du höger är så. Jag vet. Höger är så. Ja. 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 Men pappa, vilka tur ska du kasta mot dig? Jag kastar. Inte röra så mycket. Klara, färdiga och gå. Lite åt höger, Hannes. Höger, lite uppåt. Upp. Så du kan köra så. Så du kan köra.